I en Novusundersökning bland förbundets medlemmar inom socialtjänsten svarade 35% att man någon gång hade utsatts för hot eller våld. 78% svarade att de hade en kollega som någon gång utsatts för hot eller våld. Vi hör att mindre hot väldigt sällan rapporteras och att stress och hög arbetsbelastning gör att man inte prioriterar anmälningar. I Novusundersökningen visade 21% att man instämde på att det ofta fanns en attityd kring att lite får man tåla på arbetsplatsen. Vi vill att alla ska må bra på sin arbetsplats och att ingen ska behöva utsättas för hot eller våld i arbetet. Därför måste vi ställa krav på att arbeta med detta lokalt. Vad kan du göra i din verksamhet? Ett första steg är att fråga och ta reda på arbetsplatsens rutiner och kolla vad ni har för incidentrapporteringssystem. Skyddsombudet har en viktig roll i det här och tillsammans så kan ni bolla rutiner och kolla hur incidentrapporteringssystemet funkar. Efter att du har gjort det här är det dags att börja prata och praktisera. Hur gör ni det? Prata om incidenter på enhetsmöten. Sätt system i att gå igenom säkerhetsrutinerna, även med de som varit anställda länge. Prata om varför det brister i rutinerna och vad konsekvenserna blir av det i sådana fall. På akademssr.se/hot-och-vald finns 4 filmer som visar olika typer av incidenter som är typiska för medlemmarna. Titta på filmerna och prata om hur de olika händelserna skulle kunna se ut i just din verksamhet. Gör det här till en återkommande rutin så att alla på din arbetsplats blir involverade. Hot och våld är en väldigt viktig arbetsmiljöfråga. Och ingen ska behöva utstå hot eller våld i sitt arbetsliv.